ingenting. Ni är världens sämsta mamma. Tänk om du aldrig slutar prata bebisspråk. Du är världens sämsta mamma. Du är världens sämsta mamma. Du är ju världens sämsta mamma. Du är världens sämsta mamma. Pussas och pojk, men åh, vad pinsamt. Du är världens sämsta mamma. Tänk att spela elgitarr i vaggvisan. Du är världens sämsta mamma. Och den här saften är söt och god. Du är världens sämsta mamma. Du är världens sämsta mamma. Ja, du brukar säga det.